What if one compound noun held the secret to unshakable grit? In Sweden, karaktärsdaning isn't just a word. It's a stoic philosophy of seeking out the struggle that most people spend their lives avoiding. Låt oss följa kollegorna Elias och Freja, två drivna individer som aktivt väljer bort bekvämlighet för att finna sitt sanna jag. Det handlar om att hitta ett djupare värde i det som är svårt. År 2026 är det digitala livet otroligt bekvämt. Elias och Freja sitter ofta i varma, trygga kontorslandskap i Stockholm. Men de förstår båda två att denna extrema brist på fysiskt motstånd skapar en psykologisk skörhet. När vi tar bort all naturlig friktion från vår miljö förlorar vi ofta vårt inre syfte. Den nordiska inställningen är att ett lätt liv faktiskt är fienden till ett meningsfullt liv. För att förstå hemligheten måste vi titta på själva ordet. Det består av karaktär och daning. The active forging or shaping of one's inner self. Det betyder att styrka inte är något man bara föds med, utan något man måste skapa medvetet. Freja och Elias påminner ofta varandra om att det är en aktiv och ibland smärtsam process. I den svenska arbetskulturen talar vi ofta om att möta elementen och svårigheterna direkt. Men den verkliga prövningen sker långt utanför stadens bekvämlighet. När den extrema kylan slår till och mörkret faller fungerar den nordiska vintern som en gigantisk isande smedja. Att förbereda sig för vintersorg kräver din absoluta närvaro och koncentration. Under helgerna lever de för det klassiska svenska konceptet friluftsliv, vilket betyder att leva nära naturen oavsett väder. Elias och Freja vandrar tillsammans ut i de tysta, snötäckta skogarna där vinden biter i kinderna. Den råa friktionen från snö och is ger dem en fantastisk mental klarhet. Ute i det vilda hittar de ett lugn som den digitala inomhusvärlden aldrig kan erbjuda. Detta är en nordisk stoicism i sin renaste, mest levande form. Genom att frivilligt utstå den ditande kylan bygger de upp sin gemensamma motståndskraft. När de tvingar sig själva att fortsätta genom djup snö lär de sig också att kontrollera sina tankar. Den fysiska uthålligheten förvandlas magiskt till en djup emotionell stabilitet. Denna styrka följer med dem tillbaka till kontoret på måndagen. När en oväntad motgång plötsligt hotar ett viktigt projekt får flera kollegor panik. Men Elias och Freja är lugna eftersom de vet exakt hur man ska hantera stress. Deras karaktärsdaning hjälper dem att behålla sin inre kompass och leda teamet med säkerhet genom krisen. You don't need a frozen tundra to start your own forging process. Freja uppmuntrar ofta sina vänner att hitta små sätt att integrera avsiktligt obehag i en modern rutin. Det kan vara att cykla till jobbet i ösregn, ta en iskall dusch varje morgon eller att tvinga sig själv att börja med den absolut svåraste uppgiften. Det handlar om att sluta fly från det som känns jobbigt. Nyckeln till framgång är att förstå att konsekvens i vardagen är mycket viktigare än sällsynt extrem intensitet. Både Elias och Freja vet att man måste våga acceptera en liten utmaning varje dag för att bygga en varaktig grund. Varje gång du känner motstånd men ändå väljer att fortsätta, slipar du din egen karaktär. Nästa gång du känner dig frestad att välja den lättaste vägen, tänk på vinterns råa kraft. The soft safety of modern life is comfortable, but it will never make you unbreakable. Våga kliva ut ur din bekvämlighetszon, gärna tillsammans med någon, och börja forma er inre styrka redan idag. Omfamna er karaktärsdaning och ta det första steget ut i kylan.